och ändå ha smidigheten och farten liksom, och hade något annat läge också i matchen. Så att det, han... Jag tycker Bayern ska sälja honom i vinter, för jag är inte säker på att han men jag på riktigt, jag är inte säker på att han gör en lika bra vår, för att jag tycker fortfarande de matcherna jag ser av honom så fortfarande lite begränsad spelare med den här spetsegenskapen med sin fysik. Och just nu så känns det som att det bara stämmer för honom. Nu går bollen in. Ni pratar om att det här målet är lite, till och med lite tur, men det går in i kryss och sådär. Jag tror att Bayern gör rätt i att casha in på honom nu, för att sen kanske jag blir motbevisad, så gör han 8 mål under våren och sen värd ännu mer. Men min känsla är att han är en sån här spelare som just nu är i zonen. Saker och ting går rätt för honom. Då borde man kapitalisera, tycker jag. Mm. Så hade jag tänkt mig att han och bli sportchef. Ja, vi diskuterade sådana saker i Bayern-podden igår. Men det, allt är ju som alltid. Liksom. Allting har ju ett pris. Jukanovic så har vi ju, skrattade vi bort ett bud på 30 miljoner till exempel. Mm. Eller 3 miljoner euro. Den här, han har ju grejer i sig som... Just att han är så jävla stark. Jag menar, hur många bilder finns det inte från i år där motståndare hänger i hans jävla tröja? Han, han bara står där. Mm. Du kan inte dra om kullen liksom. Mm. Så att ja, fortsätta med den här utvecklingen som man har haft nu liksom, under det här året, då, är det, då kan det gå hur långt som helst. Men det är klart att allting har ett pris. Liksom. Mm. Jag säger som alltid, man vill ju hinna ha spelarna så jävla länge i alla fall så att du verkligen har skapat minnen, att du verkligen har en bild av dem. Inte som Odron, liksom. Jag kommer ihåg lite snubblande på mittplan av honom. Nu är han i liksom, Champions League. Mm. Så att, men det är klart han kommer gå någon annan. Kan det vara han som finansierade Jukanovic och alla de andra dock? Det är precis. Det är ju det som gör att ja, jag tänker ju inte klaga, men det är klart att jag vill, mitt Bayernhjärta vill ju ha riktiga minnen av spelarna och sen komma tillbaka när han är 29. Du sa att du var ledsen när Svedberg gick för rekordsummor också, så du är ju sentimentalt lagd. Ja, men det är väl klart. Jag sitter ju inte på läktaren för att Bayern ska göra bra affärer. Jag vill ju ha spelare som jag minns liksom, som man kan, kan snacka om 20 år framåt och sådär, och som skapar de här riktiga derbyminnena. Ja, men som vi vinner derbyn och vinner titlar liksom. Mm. Det är bra prestationer när man minns. Mm. Det är jättekul om de kommer explodera i januari och säljs i juni. Att vilken jävla utveckling liksom. Någon som kommer från egna led och sådär. Och så här jävla många miljoner blev det. Men du ser, det är viktigt alltså. Pengar som kan leda till en bättre verksamhet som kan leda till titlar. För så, jag i alla fall känns som att många AIK är lagda sådana att spelare kommer, spelare går liksom. Och vissa är legoknäktar och andra är lite mer passionerade. Men till syvende och sist är klubbens totala framgång som är det viktigaste liksom. Och då är ju det en central del att försöka sälja spelarna med rätt timing. Vi pratar om att Djurgården kanske inte sålde Joel Asoro med den perfekta timingen i vintras, när han förmodligen var ganska så jävla het. Och sen istället så går han för ingen jättesumma nu. De fick väl 50% mer än vad de gav eller något sånt för honom. Så för Hammarbys del så skulle jag tro att han är nog rätt så jävla het i januari, den här killen, så som han presterar just nu. Det kan räcka med att han får någon skada eller någonting i början på nästa säsong. Kanske halkar ur det. Hammarby kanske plockat in en ny forward som då gör 3-4 mål och så tappar han sin plats och så vidare. Så att jag skulle ha sålt honom i vinter, för att just nu så känns det som att han får ut väldigt, väldigt, väldigt mycket. Mm. Jag har nog blivit mindre sentimental för varje år kring spelare. Just för att det känns som att så många är där på ett... ett års kontrakt på någonstans. Jag ska dit, jag ska göra bra, jag ska dra vidare. Mm. Att det är någonstans inställningen från många har varit det. Men jag ska komma dit, jag ska visa att jag håller den och sen ska jag sticka så snabbt som möjligt och få pengar och dra till nästa liga. Och nog kanske blir lite bränd och skadad av det resonemanget, och att jag kanske fabricerat det lite själv i huvudet, att jag tolkar det här i det, men det känns som att du inte riktigt vill vara här och du känner inte på det här sättet, så att då kan det lika gärna vara här ett år och göra det, för att det är till the greater good för vad Djurgården ska ha, och då krämar vi ju allt vi har av dig och sen kan vi skeppa dig, för att ta in några nya som gör samma sak. Men vissa spelare har ju ett års sprinttid i Allsvenskan bara, och då kan jag lika gärna skeppa dem på så snabbt som möjligt. Och sen finns det andra spelare som kommer hålla över tid. Mm. Och hittar man dem, toppen. Harris är en spelare som har kunnat vara kvar länge och varit användbar. Men då var toppen där uppe och det var något som kunde behållas. Så kanske märktes också att jag kommer inte någon annanstans nu. Exakt, som Per Karlsson. Ja, men precis. Man landar i det. Då har man dem som trotjänare. Det klart hade varit drömmen att få upp sådana här spelare som kan göra någonting. Och man har dem till och med
23 eller någonting. Man har haft dem 5 år, men det är bara inte realistiskt. Så att då kan jag snarare liksom få in pengarna och skeppa dem istället, för att det kommer inte bli någonting. Det gäller ju att se vilka som kan vara kvar då, kanske. Det är Fredrik Hammar, har vi ju konstaterat. Han är liksom, han är perfekt lagom begränsad. Ja, bra exempel. Ja. Jävligt bra exempel. Han kan bara, gnugga på. Ja. Där, jag menar, allt det här vet vi. Vi vet vad en plats i näringskedjan. Jag vet att det här kommer, om 2 år så kommer det max 3 stycken från det här laget som är kvar. Så har det varit de sista åren. Ja, ja. Men sen, å andra sidan, när det gäller titlar och allting sånt där, kontinuitet är också så jävla viktigt. Alltså. Helvete vad det betyder mycket. Det är ett lag som har spelat ihop sig i 2 år. Ja, då går det för guld. Alltså, om du, men så länge får vi aldrig vara med om. Nej, men du kanske får kontinuitet på rätt gubbar då. Du kan ha en Besara som spelar många år i rad. Mm. Men du kanske inte kan ha en, liksom, vad är han, 20-årig Rabi. Liksom. Jag vet inte vad han är för exakt ålder. Men, jag tror att han är 20 nu, va? Ja. Du kanske inte kan ha han lika många år som du kan ha en Besara eller Hammar eller så. Så att det gäller väl att välja vilka gubbar man har kontinuitet på. Jag menar, våran kanske största juvel just nu är väl Jonas Kusiasare. Jag tror inte det är någon AIK som går och drömmer om att han ska spela AIK i 4 år. Han ska ju spela AIK i liksom 6-12 månader och sen ska vi ha bud på honom. Så att det gäller att välja vilka spelare man vill ha kontinuiteten på och inte. Harry Saltinas är ett bra exempel på en spelare som var precis för dålig för att gå utomlands. Men väldigt bra i Allsvenskan. Per Karlsson, samma sak liksom. Och Nahir Besara har väl gjort sina sessioner utomlands. Men han är inte riktigt tillräckligt bra för att slå sig in i en bättre liga. Han var väl typ i Gulfländerna eller något sånt där. Ja, det Turkiet är 8 gånger. Ja, men typ sånt. Så att... Det är det han har kvar också. Det kan ju bli en vända till. Gör han det bra igen så står ju några där liksom. Vi ska inte ha några fler lirar.